Tusen tack! Tack till alla er som lyssnar. Som sagt, jag heter David Andreasson och är vd för Stockvik och medgrundare. Stockvik är ju ett företag som nu har verkat i knappt 10 år med investeringsidén att vi ska bygga Sveriges finaste familjeföretag. Vi är ett företag som investerar i andra små företag av lite olika karaktär, men det finns några gemensamma drag som jag ska berätta om då. I huvudsak så är det jag och min CFO Andreas Sävstrand som har drivit det här bolaget sedan start, och vi gjorde det på alldeles egen hand i princip under de första 7 åren. Vi har gjort en del rekryteringar under det senaste året och blivit lite fler, men det är så här vi började, under ganska enkla former. Vi har en styrelse som består av 5 personer och Olle Nordberg är ju medgrundare sedan start. Och sen så har vi ju faktiskt så sent som i år fått ett tillskott i form av Christina McIntosh, som också har bakgrund från ett av de bolagen som faktiskt inspirerade mig från början när vi startade Stockvik, som heter Lagerkrans. Ja, men vad gör Stockvik då? Jo, vi försöker investera då i små fina familjeföretag, och det gör vi för att vi tror på att det finns en otroligt stor nytta i att ta vara på det successionsbehov som finns i svenska småföretag. Det finns ju över 20 000 företag som skulle kunna vara intressanta och aktuella för Stockvik, men självklart så kokar ju ner utifrån våra investeringskriterier till ett färre antal som vi faktiskt är intresserade i och ett ännu färre antal som vi faktiskt väljer att investera i då. Men idén är ju i huvudsak att förvärva konjunkturstabila företag som har uppnått en god mognadsgrad och också har en bevisad historik när det gäller att leverera stabila resultat över tiden. Så det är ju en väldigt, väldigt viktig gemensam nämnare för de företagen som vi väljer att investera i. Att alla har varit med om många år och i vissa fall faktiskt flera konjunkturnedgångar och bevisat sig historiskt i dem då. Ytterligare parametrar som vi tycker är viktiga då, det är att det finns en stark och positiv kultur. För det är ju den som stannar kvar när så småningom grundaren väljer att lämna sitt företag. Och till sist så är det också viktigt med ett högt värdeskapande hos medarbetarna i de här företagen. Så att de här 3 gemensamma nämnarna kommer ni se blir väldigt tydliga i de företagen som vi har valt att investera i då. Annars är ju också ett annat betraktelsesätt för att beskriva vår verksamhet är att vi faktiskt rätt och slätt försöker göra någonting bra. Att man liksom känner att man har en anledning att kliva upp ur sängen på morgonen som man känner är meningsfull och glädjefylld och som genererar ett positivt resultat då. Och det försöker vi göra genom att helt enkelt göra någonting bra för den som säljer sitt företag till oss. I bemärkelsen att man kan vara stolt som säljare över att man har sålt sitt företag till Stockvik. För att vi är ett företag som väljer att förvalta bolagen på ett väldigt omhändertagande sätt. Det vill säga att bolagen ska få leva vidare på samma sätt som de har fungerat innan vi kom in i bilden. Vi värnar också väldigt mycket om våra medarbetare och försöker verkligen vara den bästa arbetsgivaren de kan tänka sig. Och för det tredje så vill vi också skapa möjligheten för den som inte har byggt upp ett eget företag att få vara delaktig i att investera i och få en ekonomisk exponering mot svenskt småföretagande. Och det är därför vi har valt att göra det som ett börsnoterat bolag och vår aktie då noterar på Stockholmsbörsen på small cap-listan då. Och för det fjärde så vill vi ju erbjuda våra finansiärer en bra avkastning till en förhållandevis låg risk då. Så att när vi möter de här 4 grupperna, alltså de som säljer, medarbetarna, de som är våra aktieägare och de som är våra finansiärer och gör det på ett bra sätt och gör vi någonting bra för oss själva. Så det är liksom fundamentet som Stockvik bygger på. Och till dags dato då, vi har verkat i knappt 10 år. Vi har 24 portföljbolag. Vi liksom närmar oss 1 miljard i omsättning.
Och jag tycker vi som nu har bevisat ungefär vad vi gör för någonting och att vi kan göra det då. Det är klart att utvecklingen har tagit lite mer fart under senare år. I början så var det mycket så att säga rätta mun efter matsäck, och det fanns inte, vi började inte med jättemycket kapital alls, utan vi började med ganska små medel och gjorde något enstaka förvärv och väl ett par då. Sen så för 3 år sedan så lyckades vi etablera vår första obligation och tog in tillräckligt mycket pengar för att kunna gå lite fortare fram, och det har också resulterat i att vi har gjort fler förvärv under de senaste åren då, som den här bilden ganska tydligt visar. Och vi hade också nöjet att i år då lägga ytterligare en ganska stor milstolpe till vår historia. Det var att vi gjorde en refinansiering av den första obligationen då, där vi också betalade tillbaka 100 miljoner kronor i samband med det, och minskade vår utstående skuld då till 350 miljoner kronor. Så att idag har vi en utestående obligation som har storleken 350 miljoner kronor då. Här kan ni se lite grann hur det ser ut historiskt. Så har vi gradvis växt ganska stabilt får man säga. Och vi har också historiskt visat på att vi har lyckats med det vi har företagit oss. Det vill säga att vi har investerat i bolag som har haft den här stabiliteten som vi eftersöker, och att vi inte bara har så att säga pratat om det utan faktiskt också lyckats göra investeringar som historiskt har varit vettiga. Så vi har haft en stabil utveckling då. Jaha, men vad är det för någonting som vi har investerat i då? Jo, vi har idag då 24 bolag som jag sa. Vi har en omsättning som inte är jättelångt ifrån 1 miljard, och de här är då grupperade då i 4 segment som sträcker sig från hälsa, tjänster, industri och fastighetsservice. Och då är det ju viktigt att komma ihåg då att, ja, men vad är de gemensamma nämnarna? Jo, det är det som jag sa från början, att det är konjunkturstabilitet, att det är ett högt värdeskapande hos medarbetarna och det är stark och positiv kultur. Det är några saker som förenar de här 4 segmenten. Och för att beskriva dem lite närmare, så inom hälsa så är det ju typiskt företagshälsovård. Vi har 7 företag där i dagsläget. Och det är någonting som vi känner är ett väldigt väl fungerande segment. Det är ju drivkrafter bakom det här som grundar sig i att vi har en åldrande befolkning. Vi har en högre medvetenhet om att ta hand om människors hälsa och att människor tar hand om sin egen hälsa bättre. Det är viktigt för många arbetsgivare att kunna erbjuda det här som en del i en anställning. Så vi bedömer att hälsovård är ett område som kommer ha en väldigt stabil efterfrågan framöver då. Så det känns som en bra inriktning som vi har valt där. Inom tjänster så är det ju i motsats till hälsa som ett ganska homogent segment, så är tjänster ett lite mer disparat eller heterogent segment där vi har ekonomitjänster och vi har datalagring och IT-konsultation, och vi har också ett företag som jobbar med att hyra ut konsulter till kommuner och regioner med mera myndigheter och så vidare för att hjälpa dem i upphandlingsfrågor som rör LOU till exempel. Men det här är också någonting som är, liksom, vi upplever som väldigt stabila områden. Alla företag behöver ju sköta sin bokföring och redovisning oavsett om det är hög- eller lågkonjunktur. IT är ju ett område som har liksom en grundläggande tillväxt, men som också är liksom en väldigt central del av företagsverksamheter. Det är liksom ganska svårt att skära ner på IT. Även i liksom ett konjunkturellt läge som är mer utmanande. Och LOU är någonting som också är ett väldigt stabilt område. Så det är verksamheten inom det segmentet. Inom industri så har vi ju en stor tillverkare av regumerade lastbilsdäck. Som heter Galdax och som finns i Vara. Som ligger ungefär 11 mil norr om Göteborg. Och
Det är ett område som vi har växt vidare genom att förvärva ytterligare 6 stycken däckverkstäder. Så att vi har en kombination av att vi tillverkar regummerade lastbilsdäck och att vi har däckverkstäder som alla då jobbar mot både tung trafik och personbilstrafik. Och med all service, däckskiften, däckhotell och så vidare som är relaterat till det då. Vi har också ett par specialindustriverksamheter kan man kalla det för, som bland annat tillverkar då ljusarmaturer för entreprenadmaskiner. Och det brukar vara ganska kul att se, för väldigt, väldigt många grävmaskiner som man ser ut efter vägarna har den här ljusbågen från Mittex, som företaget heter då, som innehåller blixtbelysning och arbetsbelysning då. Så att det är en väldigt, väldigt fin produkt som har lyckats väldigt bra här i Sverige och som också har väldigt bra förutsättningar att växa internationellt. Och sen har vi också en verksamhet som heter Train Parts, som arbetar med att renovera slitagedelar till tåg. Och det är bromsdetaljer och det är kopplingsdetaljer och så vidare. Och det är de faktiskt ensamma om att göra i Norden. Så att andra som jobbar med det kanske byter ut de här delarna, skickar sina delar till Train Parts då, som är vårt företag som utför själva renoveringen. Och det är ju vi väldigt ensamma om att göra då i Norden. Till sist då så har vi fastighetsservice, och det är ju precis som det låter, mycket rotarbeten, men mot i princip inte alls mot privatkunder, utan det är ju mycket mot myndigheter, offentlig sektor och så vidare. Men att man renoverar upp hus, fastigheter åt försvaret, militären och så vidare. Vi har också några här kan man kalla för specialverksamheter, men det sträcker sig från så här typiska renoveringsarbeten till måleri och akustikinstallationer och så. Så att det finns en liten bredd på det där då. Så att det här kan man säga sammanfattar liksom Stockvik som det ser ut idag väldigt väl. Vi har en någorlunda hygglig balans mellan de här segmenten. Jag tycker vi känner oss väldigt komfortabla med liksom de här inriktningarna som vi har valt, som har växt fram efterhand. Vi började med ett företag som heter Bergfast inom fastighetsservice, som var vårt allra första förvärv, som jobbar med landskap och alltså skötsel av man klipper gräs och beskär buskar och så vidare. Väldigt drivet av fotosyntesen brukar jag säga. Det liksom spelar ingen roll om det är högkonjunktur, gräset växer och bostadsföreningarna behöver få det här klippt och skött. Så att, liksom, det var där det började. De jobbar även med snöröjning på vintern, vilket också är liksom, inte heller så konjunkturkänsligt, utan det behöver ju skötas då. Och sen har det liksom gradvis växt fram här då. Men återigen, bara för att påminna om de här gemensamma nämnarna då. Konjunkturstabilitet, högt värdeskapande hos medarbetarna och stark och positiv kultur. För att säga några ord till om det här med värdeskapandet, så tycker vi att det är väldigt viktigt att, för som ni förstår så är vi orienterade efter tjänster och lite mindre efter produkter. Det är för att vi tycker att vi är definitivt inget handelsföretag. Så att vi tycker det är väldigt viktigt att vi har det här värdeskapandet hos våra företag, där våra medarbetare skapar värdet. Alltså, det är inte så att vi köper in en produkt och lägger på några procent och försöker sälja den vidare, utan det är faktiskt att värdet skapas av det våra medarbetare gör. Någon kommer till jobbet morgonen, klipper en gräsmatta, det är värdet. Någon kommer till jobbet och bygger ett regummerat däck, det skapar också värdet. Eller bygger en sån här ljusbåge, det är också där värdet skapas. Eller utför en hälsoundersökning eller behandling av en patient. Och det är också där värdet skapas då. Så att det tycker vi att vi är väldigt, vi tycker det är väldigt viktigt då att man förstår att vi vill liksom kontrollera det här och vi vill liksom stå för värdeskapandet. För att det gör att vi har bättre möjligheter att påverka så att säga varför vi är en del av värdekedjan. Så att det är en väldigt, väldigt viktig del. Sen finns en annan aspekt också, det är att vi vill att alla våra företag ska
bidra på något vis positivt till samhället. Det tycker vi också är väldigt viktigt. Det är väldigt uppenbart inom hälsa. Klart man gör något bra när man tar hand om människors hälsa. Inom tjänster så är det ju kanske lite mindre uppenbart, men det är ändå så att vi gör bra saker inom IT-konsultation och vi gör bra saker inom att sköta företagens redovisning och så vidare. Inom industri så att bygga ett regulerat lastbilsdäck innebär att man sparar ett ganska stort antal liter råolja istället för att man producerar ett nytt däck, så det är ungefär 80 liter per däck. Det är ganska mycket. Och när man då bygger mellan 25 000 och 30 000 däck per år så blir det ju en hel del olja som sparas på det viset. Så att det är ju någonting som är ett mycket bättre miljöval än att köpa billiga däck som tillverkas i Asien från, alltså som nydäck då, som dessutom ska transporteras hit då. Och inom fastighetsservice så tar vi hand om fastigheter som finns då. Så att det är en sån grund också för vår existens. Så det hänger ju ihop med som vår ESG-profil som jag tycker är värd att relatera till, att vi behöver ju, när vi verkar som företag där vi har en idé om att vi förvärvar företag för att behålla dem. Vi har alltså aktivt valt att inte ha någon så kallad exit-strategi. Utan när vi förvärvar företag, då är det för att behålla dem. Då är det klart att vi måste passa in och tillföra någonting till samhället för att det här ska vara långsiktigt hållbart. För att vi ska ju äga de här bolagen helst för alltid. Så att det är väldigt centralt för oss. Sen kan man väl kanske säga då att vi har jobbat ganska mycket under det här året med att utveckla vår styrning i företaget. Det har ju varit väldigt intensivt under de tidigare åren fram till det senaste året med förvärv. Och vi har haft en lite lugnare takt när det gäller förvärv här under de senaste 12 månaderna. Och fokuserat mer på att bygga lite ytterligare strukturer när det gäller vår styrning. Så att vi har växt vår ledningsgrupp från att ha varit 2 personer, jag och Andreas, alltså till att nu vara 5 personer. Och som jag nämnde så har vi också utökat vår styrelse med, som tidigare var 3 då, till att vi nu är 5 styrelseledamöter. Så det är någonting som vi har jobbat mycket med under det senaste året. Och bara precis nyligen så har vi jobbat igenom alla 24 bolagen med som förbättrade och konkretiserade affärsplaner, vilket har varit fantastiskt roligt och givande. Så att, ska man summera lite grann så här, vad vi gjort under det senaste året? Men vi har satt en ny obligation, vi har jobbat mycket med de här interna processerna och sen så har vi också etablerat en så kallad cash pool, vilket också underlättar lite grann den ekonomiska styrningen och hanteringen av alla våra bolag, där man då slipper lägga så mycket tid på att så att säga optimera likviditeten i de respektive bolagen, utan alla har ett system där man liksom har en gemensam kassa istället då, så att det blir lite enklare att sköta den här ekonomiska tillvaron då. Egentligen är det här en kort och bra beskrivning utav Stockvik. Vi investerar då i konjunkturstabila företag och vi har 24 bolag idag och tycker att vi har bevisat vår affärsmodell så här långt då. Så jag tänkte nog runda av där och öppna upp för lite frågor. Tack så mycket David. Tack. Mycket spännande. Om vi börjar då, om man tänker sig, nu har ni förvärvat, ni har 24 bolag idag. Den poolen som ni tittar på, alltså i termer av nya förvärv, vad är det för potential? Vilka bolag tittar ni på och hur stora är universumet? Så universet är ju väldigt stort och jag tycker att vi har ju ett bra flöde av potentiella investeringsidéer. Och man kan fråga sig, men var kommer de här idéerna från då? Ja, men vi kan säga att det finns 4 kanaler. Dels är det ju förmedlare, sen är det genom vårt nätverk, sen är det bolag som kontaktar oss själva. Och sen är det bolag som vi själva kontaktar utifrån att vi har en databas där vi jobbar med liksom investeringskriterier som är väldigt value investor grundade. Jag har jobbat mycket med screeningar tidigare och det är väl egentligen en modell som är konstruerad utifrån Joel Greenblatt och Buffetts liksom investeringskriterier. Vilka kriterier
är typiska eller kännetecknande för bolag som klarar sig bra över tiden. Det vanligaste har varit genom kontakter och också genom förmedlare. Det har kommit väldigt många bra objekt från båda de här kanalerna. Jag tycker det som har varit kanske en, i alla fall en väldigt rolig sak att berätta, det är ju att inom hälsovården, när vi förvärvade Team Hälsa då, som var vårt första förvärv som ligger i Göteborg, så var det så att efter det så kom det ytterligare 6 hälsovårdsföretag genom det bolaget, så att säga. Att de blev en så bra referens att vi blev kontaktade direkt av ett antal olika bolag. Och det är ju, det är väldigt, väldigt intressant, för det är ofta är det ju, de processerna blir oftast de bästa när man liksom, när säljaren redan från början har identifierat att Stockvik är den motparten man vill göra affären med, för att man känner att man vill bli en del av vårt sammanhang. Och det har fungerat väldigt bra. Då har man ingen brådska, det finns ingen konkurrens. Vi brukar undvika rent generellt att investera i konkurrensutsatta lägen. Vi har ju aldrig liksom varit den som har betalat högst för att gå i mål med ett förvärv, utan faktum är att mer än 5 av våra förvärv har varit på en lägre nivå än konkurrerande bud, men man har velat göra affärer med Stockvik för att man vill bli en del av vårt sammanhang då. Men det finns ett flöde. Vi har lite möjligheten att välja, känner jag. Det är lite köparens marknad just nu. Jag tycker samtidigt att man inte behöver ha för bråttom. Lågkonjunkturen är liksom inte riktigt över ännu då, på något vis, utan det här kommer bli ett år där lite, så att säga, agnarna skiljs från vetet. Det blir liksom också lättare för oss att se vilka bolag som faktiskt är konjunkturstabila efter ett år som 2023, jämfört med, låt oss säga, ett år som 2021 liksom, när egentligen, alltså, alla påstå sig vara konjunkturstabila när det är goda tider, men det är ett år som 2023 när man faktiskt ser vilka som är det på riktigt. Så det finns ett bra utbud och vi tittar ju naturligtvis hela tiden, men vi känner inte att vi har ingen brådska. Utan vi har byggt upp en kritisk massa. Vi jobbar mycket med att ta hand om det vi har. Och i april så kom ut också med ett nytt finansiellt mål, att det ska växa, ja, EBITDA med 15% per år. Just det, precis. Vad var grunden till just den där siffran? Ja, men vi ser det som möjligt. Det är också ett mål som är uppdelat i att ungefär hälften ska komma från förvärvad tillväxt och hälften från organisk tillväxt. Vi ser att det är ett mål som vi vill ha, för att det innebär att vi kommer dubbla vårt resultat vart femte år. Och det är ett ganska högt satt mål, skulle jag vilja säga, men det finns ju ingen poäng att sätta för låga mål, utan det här är ju någonting som vi vill sträva efter och som vi ser att det går att nå om man gör saker och ting på rätt sätt. Mm. Jättebra. Ja, vi tror vi börjar få runda av, vi löper ut av tid här. Men stort tack David för en spännande presentation, och tack till alla er som har lyssnat också. Ha en bra dag. Tack. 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 Tack.